sedan är färdig. Det som ni fick se lite av på vår Facebook-sida häromdagen. Någonting nytt på gång. Det blev alltså ett litet hönshus. Ett litet mobilt hönshus som vi kan flytta några färre hönor. Jag tror det får plats, ska få plats 13 hönor i den här. Vi har ju här vid odlingarna så har vi börjat att expandera. Och så har vi inte hunnit med att anlägga bäddar överallt. Men nu kan vi ta det här hönshuset och placera det här vi inte har hunnit med. Så kan de beta av och gödsla det som ska bli grönsaksbäddarna sedan. Ungefär 13 höns ska det få plats i den här. Är det tänkt? Man kan öppna en liten lucka här. Samma tanke att de ska kunna gödsla genom golvet. Sittpinnar. Det här är lite inspirerat av en amerikan som heter Justin Rhodes. Som bygger lite såna här småvagnar. På andra sidan så har vi då handtag så man kan flytta den lätt. Man ställer sig här inne så här och så bara lyfter man med benen och så går man framåt. Här har vi en lite egen konstruktion mot vad många av de andra har. De har ofta luckor som man öppnar på olika sätt. Vi har en skjutdörr och ska se här. Här inne är ett rede med redesmatta. Så här. Och så har vi en lucka här också. Så man kan, ska se om jag lyckas här med en hand. Så man kan stänga luckan på kvällen så att redet blir lugnt och fint. Och så kan man bara dra i den här och så öppna redet igen. Så det blev en liten äggmobil, ett litet torp som dels så kan vi ha färre hönor. Ibland så blir det ju hönor som blir lite utstötta eller som vi behöver ha mer uppsikt över. Och då kan vi ta dem i den här och så kan vi ha dem nära huset. Och dels så kan vi ta det här till ställen där vi inte kommer åt med den stora äggmobilen och ta ett tiotal hönor och beta av på något sätt. Som exempelvis här. Och vi har en yta här borta som ska bli grönsaksodling också som vi inte har hunnit med. Och då kan vi köra ut den här och låta hönsen göra jobbet. Lilltorpet i Sundhult får vi kalla det kanske.